Folke.se har äran att ha Chris Björin här. Hur står det till med Chris? Ja, det är väl okej. Main event spelas. Hur har det gått för dig i main event? Jag är utslagen och klar. Du är utslagen och klar. Från dag ett förmodar jag. Ja, från dag ett. Hur har VSOP varit i år i övrigt? Nej, det har varit den sämsta på... Ja, som jag minns i alla fall. Jag brukar ha tur på de här tävlingarna, men i år har det inte gått något vidare. Det har varit lite tungt. Du hade en bra placering i senior event där. Ja, jag hade mycket, mycket brickor ett tag där, men körde väl lite för hårt på slutet. Hur ser framtiden ut efter VSOP? Ja, nu får vi ta det lugnt med tävlingen. Nu har man ju... Får vi ta lite semester. Man behöver det från pokern också. En sista fråga. Du sitter och spelar cash game här ikväll. Är det något som du fördriver tiden med när du inte spelar turneringar? Jo, det stämmer. Man måste ju försöka leva på någonting. Det är sant. Okej, vi tackar för att du tog dig tid och vi önskar dig en trevlig fortsättning på sommaren. Ja, tack så bra. Tack Chris.